16 röstade riksdagen ja till förslaget om att en förälders sambo ska likställas med en förälder, även när föräldern och sambon inte varit gifta med varandra eller har barn tillsammans. Det gör bland annat att en bonusförälder får ta föräldraledigt. En av dem som berörs av lagändringen är Martin Erlandsson, 49. Han fick 4 bonusbarn på köpet när han träffade kärleken Maria Åkesson, 42, för 3 år sedan. Föregående nästa stäng fullskärmsläge, för mig och Maria som inte är gifta och inte har gemensamma barn innebär det att även jag som bara är bonuspappa kan vara hemma med minstingen Helle, som fyller 9 under 2019. Jag har redan vabbat med Helle några dagar när hon har varit sjuk och det har underlättat för oss med tanke på våra olika yrken och arbetssituationer, säger Martin, som är nyhetsreporter på Hallands Nyheter. Känns fantastiskt, det handlar dock inte enbart om praktiska fördelar, berättar Martin. Rent känslomässigt känns det fantastiskt att vi bonusföräldrar jämställs med gifta makar och sambos med barn. Vi har också stort ansvar för familjens barn, och är en viktig del i deras utveckling, fortsätter Martin, som driver podden Bonuspappan. Det är inte förrän man får ta hand om ett barn själv som man får chansen att bli förälder på riktigt. Då är det förstås också viktigt att man blir insläppt av den biologiska föräldern eller vårdnadshavaren, säger Martin.